Oj, den här boken heter De nya flodhästarna och är gjord av Lena Larsson. Eller Larsson, ja. Nu ska vi läsa här. Något har hänt vid stranden där flodhästarna bor. De stora flodhästarna som brukar ligga och ha det lugnt och skönt i det ljumma vattnet vet inte vart de ska vända sig, och de livliga små flodhästarna som älskar att dyka glömmer alldeles bort sin trampolin och flodhästmadammen. Hon som alltid lagar en sjögräspudding till kvällmat har fått puddingen vidbränd. Det är inte som vanligt. Det är något som stör. Två nya flodhästar har kommit. Fin strand, tänker de gott om plats och trampolin. Får jag vara med? Frågar den lilla nya flodhästen. Nej, säger små flodhästar. Det är inte, det går inte. Du är för liten. Det är för farligt. Hela dagen tittar den lilla nya flodhästen på när små flodhästar dyker och har roligt. Nya flodhästarna har börjat bygga en hydda. Nästa morgon är små flodhästarna ska till sin trampolin igen. Blir det mycket förvånade. De rusar ner till vattnet där den lilla nya flodhästen kommer simmande. Hur gjorde du? Visa oss. Eller är det svårt? Det är svårt. Lilla nya flodhästen visar och visar. Och små flodhästarna försöker och försöker igen. Till slut kan det snurra runt och komma ner med i vattnet med huvudet först. Men det lilla nya snurrar fortast. Nya flodhäst. Mamman stretar och sitter sitt bygge. Stör pretar och lianerna trasslar sig. Så där har vi aldrig gjort, säger det till varann. Det håller nog inte länge. Men flodhäst. Madammen, hon som bor för sig själv och är van vid att bygga allt möjligt, kommer med sin verktygslåda.
tydligare går och den nya hyddan blir färdig. Den ser faktiskt ganska stadig ut, tycker man. En morgon när små flodhästarna kommer till trampolinen är lilla nya flodhästen inte där. Den lilla nya är inte i sin hydda heller. Ingen är där. Har det flyttat, tycker det inte om stranden? Undrade. Nej, väskan är kvar. Det måste ha hänt något hemskt. Man borde kanske leta, ropar flodhästmadammen borta från sin hydda. Små flodhästarna ger sig iväg ut i djungeln för att leta. De letar i mörka grottan. Och de letar hos krokodilerna. Och de letar vid giftiga gölen. Men inte ett spår av de nya flodhästarna. Det är borta, säger av flodhästarna. Det finns ingenstans. Just då hörs stånk och brus mellan träden. Det är tillbaka! Det lilla nya och mamman har med sig goda djungelfrukter efter helt nyckelfull. Det räcker till alla. Sen lovar det nya flodhästen att alltid säga till innan det går iväg. Allt är sig likt igen. Små flodhästarna har blivit duktiga på att göra volter från trampolinen, nästan lika duktig som lilla flodhästen. Flodhästmamma sitter i sin vilostol och läser. Plötsligt får hon svårt att koncentrera sig på sin bok. Det är något som stör. Det är några som pratar. Finns strand, gott om plats och trampolin. Tre nya flodhästar har kommit. Nu är boken slut.